Hej, välkomna till Super Mario Sunshine. I förhållandet så gjorde jag, eller jag tog lite shines här i Pianta Village. Och ja, idag så ska vi fortsätta totalt med shines här i Pianta Village. Och vi ska börja på episod 5, Secret of the Village Underside. Och nu tror jag att vi ska under här nu då, för det är ju Village Underside. Ja, vi ska liksom in här på något sätt. Men jag tror inte att det är så lätt, utan jag tror att vi först ska dra hit, se vad som finns här. För jag tror att, här är ett Yoshi-ägg, okej. Tjena. Vi ska se vad han säger. Howdy there, son. The entire village is getting ready for the annual fluff festival. Even us old folks start getting excited about this. Oh, and before I forget, I am not the mayor. If you're looking for him, he's probably by that yellow mushroom. Okej, okay. Hi. Nu behöver vi i alla fall en kokosnöt. Vänta lite bara. Okej, okay, sådär, nu ska vi se. Då ska vi... Ja, vi måste hitta en kokosnöt i alla fall. Och det gör vi väl i något träd, antar jag. Jag tror det finns något träd någonstans här som har lite frukt, typ det här trädet. Jag vet inte om det är just det här, men vi ska se. Ser det lite... Ja, där är en kokosnöt. Det gör vi så. Och så plockar vi upp den. Och så sticker vi. För sen när vi har Yoshi, då tror jag bara vi ska ner liksom till svamparna. Om jag inte minns helt fel. Det var ett tag sedan jag gjorde det här, men jag tror det är så här. Ska vi se. Där borta är han. Ska jag snipa honom? Jag tror inte det. Vi bara går fram till han. Sådär. Och så har vi en Yoshi. Jag tror att vi måste ta oss bort hit nu igen. Så att vi inte trillar ner. Så ska vi se om vi bara kan hoppa ner här kanske. Boink. Nu är det lite läskigt, för nu har man ingen flood. Och det vill man ju gärna ha egentligen, men vi har ju i alla fall Yoshis flutter jump, så det är ju, det är väl nice, antar jag. Men yes, nu ska vi bara ta oss förbi här. Försöker inte ta några för svåra hopp, utan liksom se till att man klarar av det. Så där tar vi oss bort hit. Jag tror bara vi ska dra så långt vi kan liksom. Det stod att det var en secret, så där borta är det, okej. Okay. Det stod att det var en secret, så jag antar att... att det kommer en secret här snart. Alltså att vi ska gå ner typ. Vi ska se, nu ska vi bara göra så här tror jag. Bara spraya bort här. Sådär, så hoppar vi ner. Nu borde det bli en secret egentligen. Och det verkar som att det blir det också. Okej, okay. Jag vet inte vilken den är, men får hoppas att den är lite snäll. Där har vi shinen. Mm, just det. Ja, den är inte snäll kan jag säga. Men ja, vi får se. Det ska nog gå det här. Fyra liv har vi. Det borde nog räcka, får vi hoppas. Howdy, I'm a Chuckster. You'd better be careful when speaking to powerful Piantas. Some will chuck you straight up, but most chuck you backward. When it comes to tossing folk, I'm... Well, I'm Chuck... Wow, jag vet inte, någonting sån. Okej. Okay. Nu ska vi se här. Honom ska vi inte snacka med. Vi ska snacka med dig nu. Och det gäller att man snackar med någon rakt, så man inte flyger för långt, eller fel. I'm a Chuckster. Wow. Det löser sig. Okej. Okay. Nu gäller det att vi gör det här rätt. Så typ. Don't hold back, Gorg. Snälla. Nej, det var fel. Ah, skit också. Ja, vi syns när jag är tillbaka där då. Jag tror att man ska göra så här nu. Nej, vänta. Man måste vänta tills han är liksom längst bak här innan vi kan snacka med han. För då borde det funka. För då kommer man inte kasta oss lika långt liksom. Eller ja, det blir lika långt, men vi kommer inte lika långt. Nej, nu blir det fel. Jag måste stå här framme. Skit också. Ja, vi får se. Jag hoppas att det här funkar nu i alla fall. Gör det inte det, då får vi väl testa den lille gubben där. Men jag tror det är så här man ska göra. Kom igen, så ja. Don't hold back, Gorg. Okej, please funka nu. Tackar, tackar. Nu ska vi se, du då. Jag tror han bara kastas uppåt just nu faktiskt. Så vi gör så här bara. Måste bara vänta, eller vi gör så tror jag, det borde funka. Higher, higher! Please save me. Jag lever, okej. Nu ska vi se, nu måste vi vakta oss här. Här har vi en till Chuckster. Då sticker vi. Snälla, åk rakt nu. Ja men Chuckster! Yes, vi klarar det. Okej, nu ska vi se. Nu ska vi dit, vad finns det på det hållet då? Ingenting typ. Okej, så det här är ju lite intressant alltså. Nu måste vi se till att vi står rätt när han kastar oss. Alltså jag hoppas verkligen att det är så här man ska göra. Vilken sida ska man stå på då?
Det är lite svårt att veta alltså. Man vill inte stå för långt bak eller för långt fram liksom. Men jag chansar på detta. Faktiskt. Så får vi se hur det går. Och ja, det får gå lite hur som helst nu. Nu ska vi se, kom igen. Där har vi den. Ja, det kan blivit fel där. Ja, det blev det. Jag var lite för snabb. Och det funkar ändå. Oh my god. Shit. Det där var en riktig clutch win alltså. Shit. Den trodde jag inte skulle funka alltså. Jag var egentligen lite för snabb med att trycka på B där. Men ja, det funkar ändå. Så man får väl vara nöjd liksom. 66 shines har vi nu. Och nu är det dags för någon lite lättare shine får vi hoppas. Det borde det vara, tycker jag. Så nu hoppar vi in igen. Och så får vi se vad nästa shine heter. Och det här är liksom, det här är faktiskt sista banan hörni. Så efter detta vet jag faktiskt inte vad som kommer hända riktigt. Jag antar att det kommer komma någon cutscene kanske. Men vi får se. Episod 6. Pianetes in need. Jag tror att den är ganska lätt. Jag tror bara vi ska typ såhär spraya på Pianetesen. Ja, det är den här. Vi ska bara spraya på dem liksom och rädda allihopa. Sen kan det vara på tid. Det vet jag faktiskt inte. Det får vi se liksom. Oh no, I just went away for a bit and now look. I can't believe it. Another fine mess. And it's a doozy. Some of the villagers are trapped in that burning ooze. And I just finished evacuating everyone a little while back. What in the world's happening? I think I may just start crying. I'm sorry to trouble you time. Vänta. I'm sorry to trouble you time after time, but please, could you find the time to help us out again? 10 villagers are trapped in the slime. You must hurry. Okej, är någon bakom? Nej, det var inte. Då sticker vi snabbt alltså. Så man har 3 minuter på sig att hitta alla villagers liksom och spraya dem. Och jag har ju inte riktigt någon aning om vad alla är. Men, och de är ju osynliga med. Men det är egentligen bara att leta efter de här ställena liksom och så spraya på dem ett tag. Där har vi en. Okej. Det borde vara en här kan man tycka. Det var det. Så det är ju 10 stycken. Alltså det känns som att det borde vara ganska lätt. Men nu har det ändå gått 30 sekunder liksom. Så jag vet faktiskt inte. Här är vi 2 stycken. Double blir det då liksom. Där har vi en. Kom igen. Andra med. Please. Jag tror jag fick en. Yes. Nu ska vi se. Här har vi en till. Upp med dig snabbt please. Nu är det jalla jalla här alltså. 2 minuter kvar. Halva gjort nu. Men det kommer ju bli svårt att hitta alla till slut också tror jag. Nu ska vi se här. Var kan de finnas? Please. Jag måste hitta er. Var är ni? Här har vi en. Upp med dig. Upp, upp, upp. Och så spray, spray, spray. Nu kör vi. Ja, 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 ja. Bli ren nu. Så ja. 10 eller 6 av 10 är klara. Vad är resten då? Nu är det 1:40 kvar ungefär. Dags att börja jalla lite kanske. Oh shit. Nu kör vi. Kom igen. Upp med dig. Upp med dig. Och så sprayar vi. Och så sprayar vi. Kom igen lite till. 7 av 10. Där har vi en till ser jag. Tror jag i alla fall. Yes. Okej, nu är det 2 till. Vi har 1:20 på oss. Kom igen nu då. Spraya inte honom så. Där har vi 8 av 10. Är den där? Jag tror det. Det verkar som det va? Jep. Kom igen. Varför blir den inte ren? Så, okej. Nu ska vi se här. 1 minut kvar. Är det han där borta? Jag tror det. Oh yeah. We did it boys. Okej, så det var ganska svårt men... Oh shit. Bara man liksom... inte har för bråttom och tar det lugnt liksom. Systematiskt liksom bara kolla igenom allting. Då kan det gå liksom. Vad är Majorn just nu då? Var inte han där borta? Var han i början av... Ja, han är där borta. Okej. Okay. Jag antar att vi ska tillbaka till honom. Det borde ju vara liksom. Vi ska se. Hallå? Tur att det här inte är på tid. You're the savior of Pianeta Village. We're in your debt. As a reward, please take this. Den tar jag gärna, alltså. Den tar jag gärna. Men ja, nu har vi 2 shines nu då i detta avsnittet. Bam! Trevligt. Ja, 67 shines. Ja, vi har kommit mer än halvvägs. Jag menar, vi har gjort snart alla banor, så inte så konstigt om vi har kommit halvvägs. Det är bara lite blue coins och lite hidden shines och sådär, men sen är det ju typ klart nästan känns det som. Men, nice, då ska vi se. Då hoppar vi in igen i röret. Vi har 3 liv kvar, det är ju ganska bra tror jag.
Men jag ska hoppa ner. Och så kollar vi vad episod 7 heter. Den heter Shadow Mario Runs Wild. Okej, så det är två ganska lätta shines ändå då, om man tänker episod 6 och episod 7. För den här borde vara ganska lätt. Jag menar, vi ska bara spraya på Shadow Mario liksom. Så det är väl bara att gå fram. Bara slå skiten ur honom. Eller spraya skiten ur honom kanske. För det är ju rated E for everyone såklart. Det kan inte vara så här våld. Nej. Aj, skit också. Oj. Nu snackar vi. Okej, vi får inte vara för nära honom då liksom. För då kan skita sig alltså. Kom igen. Dö med dig. Oj, vad är du där nu? Okej, tjena. Han bara springer runt i cirklar ju. Vilken fegis. Flytta på dig. Eller stanna där menar jag. Nu ska vi se. Kom igen. Vad är han? Där är han. Oh, jag har inte så mycket HP nu. Det var lite jobbigt. Där. Nice. Okej. Det var ganska lätt. I'll remember this. Ja, det kommer du säkert göra. Och yes, jag har glömt säga det också. Om ni har någon skillnad på mikrofonljudet just nu än vad det var för typ någon vecka sedan. Det är för att jag redigerar med Adobe Premiere just nu. För jag har ju bytt dator, om ni inte fått reda på den. Så ja, det kommer vara lite annat mikrofonljud. Det kommer låta lite annorlunda. Wow, vänta nu. Wow! Tjena, kära Mario. Yo. Okej. Han bara sticker alltså. Okej. Så han går in dit alltså, eller han går dit nu. Och vet ni vad det betyder? Det betyder att vi kan faktiskt klara av spelet nu om vi vill. Wow, vad händer? Varför är vi här? Jag vill inte vara här. Hur många shines har vi? Vi har... Det står inte. 68. Jag vill inte göra det just nu. Jag vill ju klara av sista banan först innan jag är klar med det där. Vad är vi just nu? Vänta, är det... Wow, det har kommit vatten av här ju. Hallå? Vad händer? Hur ska jag komma upp till det stället då igen? För jag vill ju fortfarande göra klart... vad heter det? Pienta Village liksom. Innan jag går in i Final Boss Fight så håller på. Nu ska vi se. Ja, jag får väl jaga honom då antar jag. Det är en shine kvar i det här stället. Men han vill att jag ska gå in hit nu. Vad finns det här inne då? Borde jag gå in här? Är inte det här Corona Mountain? Jag tror det är Corona Mountain. Vet ni vad? Jag ska kolla lite om jag borde gå in hit. Okej, så jag kan gå in hit. Och så kommer vi till... Ja, ni ska få se. Så kommer vi till Corona Mountain. Och det här är väl, om inte jag minns fel, liksom typ så här sista banan typ. Så jag kommer inte göra den nu, utan jag kommer gå tillbaka exit area. För då borde översvämningen liksom vara borta typ. Eller då borde vattnet vara tillbaka där det ska vara liksom. Hoppas jag i alla fall. Yes, det är den. Okej. Så nu då så kan vi liksom köra klart det vi vill innan vi går in i Corona Mountain. Liksom i sista avsnittet eller sådär. Så det är skönt. Men yes, nu ska jag bara gå och hämta en sån där Rockets nozzle. Så vi syns när jag har gjort det. Okej, nu har jag gjort det. Och yes, jag ska bara ta mig upp här nu. Det kan bli lite problem för jag är inte jättebra på det här. Nu ska vi se här. Tror jag måste typ upp här. Och så kan vi kanske... Oj, oops. Så kanske vi kan hoppa upp här nu. Så där, nej, jag missade, skit. Snälla, please, kom igen. Sådär, first try, nice. Sådär, då så, nu är det dags för den sista shinen här då. I Pianta Village. Och det är episode 8, Fluff Festival Coin Hunt. Ja, så nu är det lite 8 red coins då. Och jag vet inte riktigt vad jag tycker om denna. Men jag menar, det är väl en cool bana antar jag. En cool idé, men ja, vi får se, det kan bli svårt. Men jag tror inte det finns några coins under marken. Så det är mest över vi ska leta liksom. Nu skulle man kunna snacka med varenda en av de här. Men jag tror inte jag ska göra det. Jag kan snacka med någon kanske. I think I saw some red things here and there in the village. Mm-hmm. Red coins kanske. Tjena boys. Kan vi snacka mer? You remember me? I'm always cleaning in the hot spring. But today I've given up cleaning to come and dance. Oh yeah. Nice. Men nu ska vi se, nu ska vi
inte festa, utan vi ska hitta lite red coins. Och jag tror att de bara finns i luften liksom, men de finns typ här uppe. Först ska vi bara ta oss upp på det här trädet, tror jag. Jag tror det är rätt träd. Hoppas i alla fall. Sen får vi se vad vi gör härifrån liksom. Här har vi en blue coin som jag inte vill ha riktigt. Kan vi ta oss upp här? Snälla, yes, det kan vi. Var det hit vi skulle nu? Det är inte helt säkert. För jag ser inga red coins här ju. Det var nog inte här vi skulle gå nu. Men, wow! Okej, det var inte alls här vi skulle gå. Nu ska vi se om vi kan savea det här utan att dö upp. Va? Det gick. Åh, jag fick en. Nice. all planned. Okej. Trevligt. Då får vi väl fortsätta gå upp. Nej, det kunde vi inte alls. Men, alltså jag har ingen aning om var de här finns. För jag har liksom aldrig kört den här banan. Och typ, jag har typ sett den 2 gånger kanske. Alltså jag har typ sett 2 let's plays på detta. Så, jag vet inte om det kommer hjälpa, men där fanns ingen låda i alla fall. Jag har för mig att, eller vad säger jag, det fanns ingen red coin där. Jag har för mig att det finns någon red coin i någon av de här lådorna. Om jag inte minns fel. Men i så fall är det typ i någon av de här, alltså. Wow, nu ska vi se. I någon av de här typ som man får kämpa lite för. Där var den, nice. Okej, det är tur att det inte är på tid i alla fall. Det lär ju inte, oh shit, jag fick typ 5 lådor på en och samma ground pound. Där fick jag 2. Okej, men jag tror inte att det finns flera här va. Det vore väl ganska ologiskt. Men vad ska vi hitta resten då? Jag vet inte riktigt. Vi får gå runt här, utforska här liksom. Så får vi se vad vi kan hitta det. Jag vet att man ska upp för ett träd och typ så här. Och där ser jag en förresten. Såg en här borta. De verkar vara lite utspritt liksom överallt. Så ja, jag vet att man ska upp för ett träd någonstans. Typ. Och vänta, hur ska vi ta oss upp här? Går det? Kanske om vi går upp för trädet först. Jag vet inte. Vi ska se. Det här borde ju gå. Vi bara hoppar över hit. Please, dö inte nu Mario. Tack, tackar. Där har vi den. Sådär. Sen kan vi väl, ja det finns inte så mycket mer här, men över på den vanliga stammen här så tror jag vi kan ta oss upp kanske. Eller? Jag vill inte trilla ner här. Något sånt här. Oh shit, jag kommer dö. Oh shit, jag kommer dö. Jag är död, nice. Vi syns väl tillbaka här då antar jag. Okej, okay, så jag kollar på en video nu faktiskt. För jag kan säga att jag letade typ överallt. Inte överallt, men jag letade ganska länge. Och hittade typ så här 4 coins. Dog några gånger. Men jag ska i alla fall kolla på en video. Och tydligen så är det så att det finns tydligen någon coin här någonstans. Såg inte riktigt exakt var. Jag vet inte. Det måste ju varit typ här någonstans kanske. Jag vet inte. Vad kan den ha varit? Jag såg ju på videon men jag såg inte exakt var den var riktigt. Jag vet bara att den var i högt gräs. Det kanske är här borta. Men här är en i alla fall av dem. Vi ska se. Någonstans här finns det. En röd coin. Vi ska se, där är en blå, så jag här är den. Så där har vi den. Ja, så det finns lite coins lite överallt. Och jag hade faktiskt fel. Det finns faktiskt en som ligger under här. Jag trodde inte att det fanns några alls, men det gör det faktiskt. Så vi får väl, ja, vi kan väl ta den nu liksom. För jag menar, förmodligen så är det ju den man kommer dö på liksom. För den är ju ganska svår. Men det är lika bra att ta den snabbt liksom, så man inte höll på med den sist och dör efter det. Det är lite jobbigt. Vi ska se. Den borde vara. Jag såg inte heller exakt vad den var. Jag såg bara lite grann. Vi ska se här. Jag tror att vi ska ta oss upp här bara. För den var liksom på översidan kan man säga. Den var här uppe någonstans. Där är den, okej. Okay. Jag vet inte vad det är så smart. Det är inte säkert. Vi försöker hoppa över hit. Jag tror vi kan det. Sådär. Vi kanske får gå runt typ. Ja, det kan man göra. Det kan man absolut göra. Så gör vi. Och så tar vi oss bort dit. Jag tror att vi kommer till den nu faktiskt. Kan vi typ så här. Se, vågar jag det? Vågar jag hoppa till någon av de här svamparna typ?
Det är ju en där. Där borde jag klara. Sådär, okej. Okay. Kan vi ta oss upp igen härifrån? Från den här änden, eller måste vi gå hela vägen runt typ? Jag tror vi kan ta oss upp här. För det finns ju en sån här bounce-grej här. Vi behöver bara bouncea en gång till och så kör vi. Sådär, ja. Okej, okay, så nu har vi fem mynt av 8. Och jag tror jag vet var de 3 sista ligger. Nu ska vi se. Jag har tagit den. Det finns en som är typ i poolen kan man säga. Jo, men jag vet vad alla är. Jag vet var alla 3 ligger nu. Det fanns en som var här i poolen här. Där vi badade Chain Chomper innan. I förra avsnittet. Jag ska bara dyka ner här. Där har vi den, nummer 6. Sen har vi en som är här bakom tror jag. Ja, precis. De får akta sig lite här så man inte blir biten. Bara, oh shit. Ja, nej, det här är lite läskigt. Oj, nu vill jag spraya på den här. Bort med den. Aj, aj. Jag bara lägger ruschen. Ah, nej. Alltså jag måste grabba den. Så, okej, hej då. Nu ska vi se. Nu har vi bara en kvar. Och den finns... Jo, jag vet om den finns. Den finns och nu har vi inget vatten typ. Det löser vi. Vi drar hit och tar lite. Det fanns inget här. Det finns inget vatten. Nu kan det bli lite jobbigt hörni. Nu ska vi se. Vi ska i alla fall upp på det här trädet i mitten kan man säga. Men jag skulle verkligen behöva vatten till det. Vi ska se om vi kan lösa det ändå kanske. Alltså, nej, det kommer vi inte kunna lösa för vi behöver mycket mer vatten. Okej. Okay. Det är någon till nu. Där. Okej, okay, har vi mer? Nej, vi har slut nu. Det finns en rocket nozzle där uppe ju. Kan vi ta oss upp där? Kanske typ. Wow, nu ska vi se. Nej, jag kommer behöva vatten till detta. Skit. Det där fanns vatten. Vi syns inte när jag är uppe där igen. Okej, okay, här nu igen. Nu ska vi bara ta oss upp här igen. Och så, kom igen. Så är jag nice. Så kan vi fortsätta uppåt. Med vår rocket nozzle då. Här. Sen tror jag nästa är... Ja, det finns inget mer. Okej, vi ska bara upp till träd nu då. Nu ska vi se. Det här är lite svårt. Yes, jag klarar det. Okej. Nu tror jag... Jag tror att den sista... Ja, den är här uppe. Sista coinen, den är liksom bara här. Så den är ganska free. Så där hörni. Då har vi shinen där borta på ett moln. Och ja, det är väl inte det lättaste att komma dit kanske. Men... det man ska göra i alla fall är att man ska gå över hit och vänta på en grej. Vi ska se. Man ska vänta på denna. För snart så kan vi typ hoppa på den. Kom igen. Där kanske, kom igen. Sådär ja. Kan vi bara vänta på denna. För den kommer att ta oss över till målet där borta. På något sätt. Yes, sådär ja. Och nu gäller det att vara försiktig för här kan det bli fel alltså. Där tror jag. Nej! Det blev skit alltså, skit också. Ja, vi syns när jag är tillbaka där. Okej, okay, så nu är jag på väg här. Ja, nu kör vi. Åh, vad snyggt. Ja, det var nästan snyggt i alla fall. Jag tror jag skulle landa på den. Ja, där har vi det. Sådär ja. Ja, vad ska man säga? Det var en ganska svår shine. Tog nog upp mot en kvart 20 minuter för mig tror jag. Totalt. Men det var värt det. Det var värt det. För vet ni vad hörni? Vet ni vad? Kolla in här. Alla ni som bryr. Oh my god. Alla shines i alla banor. Wow. Shit vad nice. I nästa avsnitt i alla fall. Då ska vi nog påbörja. Vad heter det? Blue coins grejen. Så vi ska börja liksom i första banan. Vad heter den? Den heter. Nu har jag glömt bort. Den heter Bianco Hills. Och ja, så ska vi ta alla 10 blue shine eller blue coins i den banan då. Jag vet inte hur lång tid det kommer ta, men det får ta så lång tid det tar liksom. Och så fortsätter vi så i några avsnitt liksom. Så ja, tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillade videon så är det bara att ge en like. Så ses vi i nästa avsnitt. Så ja, hej då.